Hur många bilar äger Thomas? Ja, jag räknade upp till 60 sist. Men nu har jag sålt några, så nu kanske det är 50 då. Men man samlar ju på sig. Alltså, ja, kommer ut något nice, billigt som man tycker att det måste jag ha. Det kan man ju snabbt att fixa det. Så köper man det och så är det inte så snabbt att fixa det. Så står de i någonstans och skäms. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hur är läget med Thomas? Ja, det är bra. Det är ju fredag och allting, så att, det är kul. Skönt. Ja. Hur, du har ju lovat för länge sedan att jag skulle komma tillbaka och titta på dina bilar du har. Ja, det var ett år sedan. Ja. Vad tittade vi på då? Vi tittade på din fake jetdrivna motorcykel, va? Ja, precis. Rymdbilen kallar min tjej den för. Ja, precis. Ja. Och sen gjorde vi din Amazon med kromad B20. Just det. Den var ju bra, den var ju populär. Ja. Den hade du på Vallåkra. Ja, jajamän. Nu igen. Så det var kul. Fick två priser där faktiskt. Samma som förra året. Första klass i retro och custom tror jag det heter. Och så andra pris i Sveriges häftigaste Volvo. Det var väldigt bra. Kul. Ja, det var kul faktiskt. Det är bra, alltså fina priser där med. Så jag gick ju till och med plus på den helgen. Det är bra. Det är ja. Bra. Men nej. Sen var det ingen Åsagshöjden? Nej, det blev inte så. Vi hade ju slangbällan förra året. Och den var ju kul och allt, men den är lite slö. Och efter det så taggade ju Emil jag till som fan. Du skulle köpa något riktigt fett så liksom. Och Emil köpte ju någon sån här Husaberg 400. Alltså någon riktig sån maskin. Men den var för ny tydligen när vi skulle göra ansökan. Så nej, då tappar vi det lite och sådär, tyvärr. Men vi får hitta något annat till nästa år. Det är det, man vill ju ha något som är gammalt. Alltså, Emil är ju crossåkare, men jag är inte, jag kan inte ha en gammal speedwayhoj liksom. Jag kan ju för fan knappt cykla, så jag får ju ha någon liten ap-ambulans eller någonting. Mm. Vi får se. Ja, du har ju den där raketmotorcykeln. Ja, jag tänker, den orkar nog fan inte ens upp den backen. Och byta motor. Nej. Nej, men det hade varit kul. Nej, vi får se. Vi får se. Vi får hålla lite öppet. Ja. Du brukar ju handla saker så att det. Ja, det händer ju. Händer ju. Och här är det full fart som vanligt, säger jag. Ja, inte just nu, men det brukar vara det. Nu är det lite lugnt här för gubbarna iväg. Men, jag tror inte folk riktigt förstår det. Ni har ju er YouTube-kanal, Bråsarna, va? Ja, precis. Mm. Och sen har jag ju mitt företag som heter så här, TB Performance. Mm. Och vi jobbar ju med det här, alltså gör ordning bilar och ja, laga bilar, vi gör vanliga service, vi gör allting. Men det är ju det, många förstår ju inte det, för många säger bara, alltså vi filmar ju det vi gör på dagarna. Men folk tror att vi filmar det vi gör efter jobbet, men det är vårt jobb vi filmar. Har ni bilar ni vill göra ordning och så ring, så fixar vi det. Hörru, nu har vi flyttat oss till kyrkan. Kyrkan, ja. Jävlar vad det ekar här inne. Jehovas vittne. Ja, vi får väl bara leva med det här ljudet, så är det bara. Ja. Om vi ska vara bland dina bilar. Det löser sig. Jag får prata lugnt. Ja. Och pröva hur det känns. Hur många bilar äger Thomas? Ja, jag räknade upp till 60 sist. Men nu har jag sålt några, så nu kanske det är 50 då. Men man samlar ju på sig. Alltså, ja, kommer ut något nice, billigt som man tycker att det måste jag ha. Det kan man ju snabbt att fixa det. Så köper man det och så är det inte så snabbt att fixa det. Så står de i någonstans och skäms. Du har ju köpt en tuk-tuk. Ja. Alltså jag vet inte varför jag köpte den heller. Det kom ut på Marketplace såklart. Någon thai-restaurang i Göteborg. Så hade de här som man satt och käkade här liksom. Så skulle de ligga igen restaurangen och så la de ut den för typ så här 7000 spänn eller någonting. Och då tänkte jag, den ska jag ha liksom. Det var bara det att de hade byggt en jävla altan eller så här, alltså inmurat. Så den här var inuti. Vi fick ju bära ut den här. Alltså det var jobbigt, men det löste sig till slut. Så nu har jag en tuk-tuk i alla fall. Det är coolt. Så jag vet inte vad jag ska göra med den. Jag har ju Facebook, jag har Instagram och jag har tuk-tuk. Det är rätt fränt, för alltså motorn sitter ju här, eller ska sitta här under. Och så är det ju en vanlig liten bakaxel, så man skulle ju kunna ha någon liten fyrcylindrig historia eller någonting. Så det är nog inga jättekonstigheter att få den att gå. Sen kanske man ska se över flaket där, för att hjulen slutar ju här.
Så det är ett ganska gött överhäng. Så att den går nog, man får nog korta ner det här lite. När jag var på väg dit var det bra idé. När jag väl var där så var det tveksamt. Men då har jag redan sagt att jag ska köpa den. Så då kan man inte säga att jag skiter i det. För de var ju jättesnälla och hade rätt fram den och så här. Så fick man ju bara lasta på den på biltransporten och åka tillbaka. Och sen har jag inte tänkt på att jag har den så mycket förrän du kom hit nu då och sa vad fan är detta. Så att ja, nej, det vet jag inte. Det här är en Ford 35. Femfönsterscoupé som jag köpte utav Emils far. Ganska ärlig bil, inte rostig så, mer än något rosthål eller sådär. Men motorn var kass i den. Den var renoverad motorn, men jag vet inte om det hände någonting. Så en kolv hade gått liksom rakt av, så att den var, man får göra om jobbet helt enkelt. Så han köpte den, plockade ner den, skulle renovera den, men det blev ståendes och frågade om inte jag ville köpa den. Och det ville jag göra, så det gjorde jag det. Vi får se vad vi ska göra med den. Jag fick med en motor som är nyrenoverad på en, den tror jag vi har sett någon gång, va? Mm, på en bänk, va? På en bänk, precis det till den här bilden då. Problemet, största bekymret med den är att fortfarande är de gamla mekaniska bromsarna. Så jag tänkte så här, men om man bara det är i ordning så ska jag använda det. Så får det funka så, men de jag har pratat med dem, typ hotrodgubbarna och sådär, säger att det är fullständigt skit. För att är du ute och kör och du typ behöver bromsa hårt en gång, då får man justera om alla bromsar igen. Och det vill jag inte ha det. Så att, jag kanske monterar hydrauliska då på dem. Så vi får se vad vi ska göra med den. Men som sagt, det är ett väldigt bra objekt. Den är ganska rostfri, så det blir ett enkelt jobb när det är väl dags. Cabriolet? Ja. Bubbla cab från 70 eller 71, jag kommer inte ihåg. Som jag har gjort i ordning och lackat för, vad kan det vara nu? 6 år sedan kanske. Så jag har inte kommit längre än så här. Jo, jag har monterat skärmarna och gjort bak. Jag vet inte, det var också en ganska fin och ärlig bil. Lite rostlagad här och där, men nej, jag ville ha en sån där. Och så var den orange då från början också, så den var ju, det är ju lite udda färg för en cab. Så att den här ska egentligen bara sättas ihop. Så jag vet inte varför det blev att det stannade av riktigt. Jag har glömt av den anledningen. Men allting finns inne. Även cabben är ganska fin. Så ja, vi får se. Vi får se om jag sätter ihop den eller om jag säljer den. Om någon är sugen så skriv. Allt är till salu. Du verkar gilla folkvagn du. Ja, jag gjorde det innan i alla fall. Så jag har några bubblor. Det här har varit kul att ha en som är i ordning. Så man kan köra lite med dem, men det har jag inte. Hur många folkvagn har du här inne? 2, 4. 5. Och ingen går att köra? Nej. En är ju... Nej, ska jag inte säga nästan körbar, men den är i alla fall ihopsatt. Ja, så nära som möjligt rullande. Det här är en 75 tror jag, eftersom att blinkersen är i stötfångaren. Den är breddad för de som har öga för bubbla. Jag tror den är så breddad kanske, någonting. Så det är ett cool bil, centerline-fälgar. Ja, så som man gjorde förr i tiden när man skulle tuffa till en bubbla. Men det fränaste är ju här bak och det är alltså en 2,2 liters maskin som tydligen ska vara ganska trimmad. Och det är riktiga sådana riktiga ID-förgasare som är svåra att få tag på nu och sådär. Så det är en rätt trevlig bil. Den köpte jag i Stockholm av en kille som var kompis med han som har byggt den. Så hade han dog då, så han som byggde den då. Så ingen vet ju någonting om den egentligen mer än han som har dött nu då, eller då. Så att det var ju lite att köpa grisen i säcken, men ja, vi får se. Jag har inte fått igång den själv och inte försökt heller, så vi ska se här om vi kan få den att gå i nästa år kanske eller någonting. Så där är det närmast bubbla som går och då har jag inte ens startat den här. Så att ja. Här har vi ett annat lik, eller det ser värre ut än vad det är. Det är en 1200, en 58. Fast troligtvis så är det då en 60 eller 62 kaross på. För att vi la ut den på våran kanal att vi ville sälja den. Och det var det många som var snabbare och sa att handtagen är fel här och det ska vara pilar här och massa grejer då. Så ja, det är väl något form av hopaplock, men det är ju inget fel med det. Bara man vet om det. Så att om någon vill köpa den här så skriv. Den är jättebillig nu.
Men den är alltså ganska, den är ganska rostfri så. Den ser som sagt värre ut än vad den är. Den är krockad höger fram. Och han som jag köpte den av, han har ju försökt se på liksom att börja spackla och han har bytt värmekameran här och så. De sitter där de ska, men han har liksom använt typ en Biltema svets med flusstråd eller någonting. Så det ser ju inte så bra ut. Så lite sånt måste man göra om. Men för de som håller på med bubbla så ser man att det här är inte så mycket jobb för att den är inte rostig på det här sättet. Så nej, köp den för fan av mig. Här har vi sista bubblan. Det här är en 54. Så att det är alltså en riktig split bil. Men plattan är ju en nyare då, i och med att de är mindre nav på dem ju. Men det är alltså i alla fall en 54 själva karossen då. Som jag tror är en original med sollucka. Så att de som har kapat sönder den här gjorde den inte det var när de inte var värda så mycket. Men den är i alla fall taksänkt. Ja, det är väl typ det som är gjort. Jag köpte den precis så här. Det var en handlarkollega uppe i Örebro som ringde mig och frågade om inte jag ville köpa en bubbla. Och så sa jag, ja, här är bubbla. Skicka en ett kort på den. Och så sa han, men jag vill inte ha så mycket för den. Alltså det var alltså kaffepengar på riktigt. Jag sa, jag kommer liksom. Så jag åkte upp och hämtade den. Så det är ju, ja, och här står den nu. Nylackad och färdig. Så det är ju, ja, takluckan sitter ju här inne. Så den får man ju snygga till och få ihop. Och jag tror att jag får igen pengarna om jag bara säljer takluckan. För de är nog ganska svåra att få tag på. Varför man samlar på sig en massa bilar kan man ju undra så. Men ambitionen är ju att göra klart dem. Men nu är det sista framförallt de sista 2 åren har det blivit mycket, mycket kundbilar. Och då får ju det såklart gå före. Så att då prioriterar jag ju det hellre mina egna bilar. Så det här är ju bara en rolig sak. Det är inget jag måste ha och inget som inbringar pengar, utan det är kul att vara en frän bil. Så att den får ju stå tills jag har tid helt enkelt då, om inte någon vill köpa den. För det finns ju annat också att köpa. Jag blir ändå förvånad, du som håller på med Volvo, att du har så mycket folkvagn. Ja, men jag är ju allätare som det heter. Det har ju blivit mycket Volvo nu. Det blir ofta så naturligt. Om jag jobbar med en bil och folk ser det, då tycker folk att jag har också en sån bil som du kan hjälpa mig med att jobba med. Men nu har det blivit så mycket Amazoner och PV och sådär. Så att jag är övertygad om att om jag skulle börja renovera en bubbla, säger vi, och vi lägger ut det och visar att vi kan det, då kommer ju det komma bubblor med. Så att det är ju inte att jag bara håller på med Volvo eller gillar Volvo så, utan det har bara blivit så, just för att ja, det är det vi har gjort det sista nu då. Men jag har engelska bilar, jag har tyska bilar, jag har italienska bilar och svenska bilar, så att jag har allt möjligt. Växel är ju ändå lätt att rulla bilen. Då vet man att det är pulvermaskin. Fiat 126 Polski. Det är något av det hårdaste man kan ha i bilväg. Den här är faktiskt väldigt fin. Den har gått 3000 mil tror jag. Oj. Och det är nog, det roliga är att jag tror det är ganska mycket för en sån här, för jag tror inte den går så mycket längre. Men i alla fall, den är ju väldigt fin i kulören, så spygrön, mintaktig, skitful, men ja, en frän. Jag köpte den i Stockholm, jag hade varit och lämnat en bil tror jag, och så kollade jag lite marketplace och sådär, för det är ju tråkigt att åka tom hem. Så då hittade jag den här. Maluk, jag vet inte vad om de heter så, eller om det är de som ägde den som har skrivit det, eller jag har ingen aning. Det är i alla fall en town, ser vi här. Det är extra utrustning. Då har man lås på bakluckan. Nej, jag skojar. Här har vi grejer. Det är en tvåcylindrig luftkyld maskin på, ja, vad kan det vara? Ja, ingen aning faktiskt. 20 häst. 25 häst. Och problemet med den är att det är ju en typ en 98 eller någonting. För Polen licensbyggde väl de här jävligt sent, hur det nu funkar. Så att det här är liksom, visst det är 98, men det är alltså samma teknik som en 70-tals 126. Alltså det är ingen katalysator, det är förgasare och allt sånt där. Så att de är inte jättelätta att få igenom i Sverige på besiktningen.
Men det går, för det finns några stycken som har som är nyare, som är reggare. Så att man ska söka någon dispens eller om man ska ha någonting är det. Jag har inte bara forskat i det så. Jag ska göra en. En trollås. Sport. Nej. Handbroms och växel i. Det är bra. Lutar mycket här. Här har vi en fin bil. Volvo 945 Classic från 98. Som har en ägare, 14 000 mil. Har gått upp i orust, så den var ny. Och så har Mattias, min kollega, han har gjort ett hästjobb. Han har polerat den och rekondat den. Och, ja, nu är den så jävla fin. Det är inte ofta man ser sådana här bilar. Det enda tråkiga med den är att han köpte den här ny då. Och han valde ju att inte ha AC. För det ska man inte ha i bilar, tyckte han. Så att då beställde han utan AC. Så det får man ju, ja. Nu får det vara så. Men i alla fall, den här har vi då gjort i ordning. Alltså polerat upp den och tvättat och allting. Och få den ja, så fin som det går. Utan att behöva byta massa saker och börja så. Så är ju tanken att den ska ut på auktion. Så får vi se om någon vill köpa den. Så jag kan få in lite pengar och köpa andra leksaker med. Det är väl kul. Så att den här kommer komma ut på Bilweb Auctions. Den kommer ut fredag den 13:e, lustigt nog. Så att om ni är sugna på en sån här så gå in och kolla där. För att, som sagt, jag tror det är ganska ovanligt att hitta såna här fina. Nu är den här jätteuppolerad och allting, men alltså jag, som sagt, den är rostfri och allt sånt där. Så att jag tror det är ganska udda att hitta såna här i alla fall. Så att, nej, gå in och kolla. Ja, det här är två duetter som jag har sålt nu då till en kompis uppe i Örebro. Det är också så här impulsköp. Den här var faktiskt ganska fin. Alltså, det är ramen och allting är ordninggjort. Karossen är lackad och på liksom. Och den här färgen är ju sån här caterpillar. Så det är den färgen då. Han jobbade med sånt förmodligen. Men det är ju det. När ska jag hinna och sätta ihop det här? Så då blir det ju att man dumpar iväg det istället. Den här liket är ju orört och rostigt, men jag köpte den av, fick ju för sig att han skulle blästra den utan att plocka isär bilen, vilket är otroligt begåvat tycker jag. Men ja, det jag fick ju med lite delar och sådär som jag kan använda till annat, så det var egentligen därför jag köpte den. Det är härligt ljud på den här. Ja, det är faktiskt en Amazon-ljuddämpare bak. En lilla, ser ut som en hamburgare ungefär. Det är därför den låter så högt. Det här är en frän bil. Datsun 120A. Fas 2, tror jag den heter. Från 1978. Den här bilen är lite udda, för den stod faktiskt här inne. Så det var en kille som hyrde plats av mig här. För den här bilen då. För det här var hans, jag vet inte om just detta var hans ungdomsbil, men han hade en sån här när han var ungdom i alla fall. Och så ville han ha, ja, så många de ville ha samma bil som deras första bil då. Så han köpte den här, plockade ner allting och ställde den. Och så hyrde han platsen av mig då. Så han ringde en dag och frågade sig, ja, vet du någon som kan hämta skrotbilar? Så ja, det vet jag väl, men varför då? Nej, men min Datsun, det kommer inte bli någonting och jag betalar massa hyra, så jag skrotar skiten. Så jag sa, fan, jag kan ta den så här, det är lugnt. För då var han skyldig mig några hyror för typ ett halvår. Så jag sa, vi skiter i hyrorna, så ger mig bilen. Fan, jag kommer med papperna direkt, och han kommer springa med papperna typ en halvtimme. Det var bara skönt för han att bli av med den. Och så tänkte jag, vi får se vad vi gör med den. Men när jag tog fram den och kollade så var det ju så här, jag var inte rostig eller så. Så det var ju kul. Och så hade han ju köpt typ dubbletter av allting, så allting fanns det, inredning och rubbet. Jag har ju lagt nu några helger på att skruva ihop den och få igång den och fixat allt med bromsarna och allting. Så att den är faktiskt besiktigad och färdig nu, så nu är den körklar och allting. Så det är alltså väldigt rolig bil. Jag har aldrig sett en sån här innan, men jag misstänker att de var ganska vanliga på 80-talet då, innan rosten åt upp dem. Men som sagt, den här är i princip rostfri. Det finns lite fläckar och så.
bubblar lite här och så, men det är alltså, för det var en gammal japanare, så är det ingenting. Det roliga är att jag har faktiskt slott mag till den också, som jag fick med. Som också är typ 12 tum eller 13 tum. Vi kan öppna spisen här, ska vi se. Ja, fyrcylindrig. Jag vet inte vad de har. Kan de ha 12-1300 kubik? Alltså den går som en jävla symaskin. Alltså riktigt trevlig bil. Och går faktiskt bättre än vad man tror. Det där med motorer och grejer, det kunde japanerna. Jag får ju bara göra det här på min fritid. Och då har jag ju familj och grejer med, så att då får man ju försöka kompromissa, som sagt. Så att det blir inte jättemycket gjort, eller man vill göra mer än vad man hinner, såklart. Så att jag försöker ta en bild i taget och betala av. Så nu har jag ju några projekt uppe som jag håller på med, som ska vara klar först innan jag tar ett nytt härifrån då. Men det är kul. Hörrni, nu hinner vi tyvärr inte mer. I nästa vecka kommer Thomas tillbaka, för då ska vi titta på den här PV:n han hade på Elmia. Då var den bara halvklar och nu är den färdig. Och så ska vi titta på hans senaste projekt, det han jobbar med just nu.